Popartkonstnären Peter Thoen och fotografen Robert Meyer är bästa vänner. Båda är födda i Norge, men Peter bor numera i Stockholm. På Galleri Bergman har de nu en gemensam utställning som de kallar Imagine, Icons of the 60s. Utställningen består till stor del av Roberts fotografier av 60-talets stora artister, såsom till exempel Mick Jagger och John Lennon. På dessa foton har sedan Peter målat dit pop-art-detaljer som anknyter till en av artistens kända låtar. Hela utställningen är baserad på rockbilder jag tog på 60-talet. Och det var på den tiden jag arbetade i Stockholm med Peter, för vi bodde ihop i ett kollektiv rakt utanför Stockholm. Och så blev vi fra varandra 40 år. Och så kom vi ihop igen, vi träffade varandra, och då fann jag ut att vi måste göra någonting ihop från den gången. Och så vet du att begreppet popart som Andy Warhol i grund står bakom, så tänkte jag att vi kan göra popart på popmusik. Så vi har mycket på skoj. Så gick vi samman, plockade ut internationella artister och fann ut att vi skulle citera dem och göra lite skoj på det. Så det blev både illustrativt och citat, litterärt citat. Och så skulle ställa ut och så blev det här först. Ja, så roligt. Och du har alltså tagit bilder på det, John Lennon här och det, en massa olika artister. Ja, det var det man gjorde. Ja, ja. För det bra är ju att de här artisterna kommer man ihåg idag. Det är för länge sedan. Och väldigt många av de bra artisterna på 60-talet, ingen som kommer ihåg längre. De känner igen låtarna, men vet inget mer. Men de flesta av dem har man hukommelse av att sett hur de såg ut. Men när de ser Benny Andersson, så han var ung den gången, ja visst. Hur var det att träffa de där artisterna då? Har du några anekdoter? Det är ju omöjligt att ta bilder av folk utan att träffa dem. Det är många anekdoter, det blir en långfilm. Det är lite sån småskoj. Jag tänkte som... Jag ställde ut en del av Icons of the 60s, kallade jag de här rockerbilderna. Så jag gjorde en utställning i Oslo som jag öppnade på 70-årsdagen till John Lennon. Och då den öppnade så kom en man bort till mig och sa, hur fick du kontakt med John Lennon? Då sa jag, jag snackade engelska. Då gick det bra. Det går. För det är sån han ville ha svart. Hur började du din kreativa bana då? Som guttunge. Min bror var väldigt duktig på att rita. Han blev industridesigner. Och min äldste bror var upptatt av matematik och sånt. Jag har ingen sans för matematik. Det är okej, men jag gillar det inte att hålla på med det. Så det var liksom bara, ja, då kunde jag plåta. Och min äldste bror plåtade lite och min... näst äldsta bror ritade mycket och så fick jag lite mitt eget domäne. Och så fattade jag fort att människans eller normens förhållande till fotografi var väldigt stämmoderligt. En foto är inte så mycket. Så jag har kämpat i många år att få fotografin anerkänd i Norge. Så jag fick startat... och satt igång många ting som fotogalleri, fotohistorisk förening och Forbund i frie fotografer och sånt. Jag var så första professor med fotografi, så jag byggde upp högre utdanningen. Och så bredvid ta bilder. Nu jag jobbade som fotograf ett tag, men slutade jag i 77, men senare hållit jag på med forskning och har arbetat väldigt mycket med fotohistoria, förstående och tolkning av fotografi. Så... jag har gjort allt jag kunde för att hålla på med fotografi hela tiden.
Ja, vi är på vernissage här på Galleri Bergman. Hur kommer det sig att du ställer ut här? För det har jag alltid älskat Karlstad. Det är en jäkla fin stad. Och här har jag varit många gånger. Så jag känner mig nästan som en värmlänning. På grund av att Norge brukte ju en gång i tiden att äga Värmland. Så det är liksom vad jag kan säga om det. Och då pratar om mina bilder så har jag det väldigt moro när jag maler. Och så som om du ser här, så den är farven malt 8 gånger. Och det är ingen som vet. Men det är för att få fram gloden i det och få fram att det liksom ska vara wow när du ser mina tavlor. För det är lite annorlunda än vad andra gör. Så du har tålamod med dina tavlor? Absolut. Det må jag säga jag har. Men jag har en moro när jag håller på. Och det är det viktigaste. Hur kom det sig att du började med den här typen av måleri? Ja, det kom så att på 60-talet så tegnade jag omslag på Stålmannen och Lederlappen. Och en tidning som heter Rolig Halvtimman. Och det var ju serier. Och varför skulle jag inte då börja måla serier? Så det är det jag gjorde. Okej. Vad säger folk till dig här när de besöker och tittar på dina tavlor? Ja, jag tror de syns det är lite annorledes och skoj. Jag hoppas det i alla fall. Men det är som en del säger att de här tavlorna kan jag inte ha hemma. För där har jag massor som jag har arvat, som är gamla och stöviga. Men varför fan inte blandar det? Nej, det kan jag inte. Jag kan inte göra det. Varför inte? Det hade varit mycket bättre om man hade slängt dit lite glad konst i hemmet. Och du jobbar väldigt mycket, har jag hört. Ja, det gör jag. Jag jobbar mycket. Jag har... jag jobbar mycket och har kärste i Oslo. Bor i Stockholm. Är norsk. Men... jag reiser då till Oslo och är där och sen i 14 år, 3 veckor, en månad, kan bli till 2. Och så reiser jag hem och så maler jag. Och maler och maler och maler. Och det kan bli upp till en månad, 1,5. Och maler kanske 30-40 bilder. Så, det är livet det. Det är livet. Och det är skoj. Det är riktigt roligt. Och du och Robert har ju känt varandra väldigt länge. Ja, sen 1962. Och när jag flyttade till USA, som jag gjorde 1970, så såg vi inte varandra på över 40 år. Men när vi såg varandra så var det som, vi sa hej igår. Så sånt är livet. Och det är jävla bra. Och moro. Ni delar vänskap och konstnärskap. Ja, ja. Det får man se. Jag respekterar hans kunst. Han respekterar vad jag gör. Så det är väldigt viktigt, tror jag, att vi förstår varandra.